påstår att du inte har mördat din fru. Eftersom det inte finns minsta spår efter någon annan person i lägenheten, så var det nog du i alla fall. Chefen! Du drack den? Det är inte sant. Hur vet du det? Du minns ju inte. Jag drömmer om Eva och mig. Det finns någon annan i lägenheten. Måste vi hålla oss till verkligheten här? Det är något som inte stämmer. Exakt vad gjorde du? Imorgon visar vi den första delen av två av denna psykologiska thriller om en mystisk hustrudöd efter Håkan Nessers roman Det grovmaskiga nätet klockan 21. En söndagkväll som annars till stor del går i humorns tecken med den obetalbara duon Reuter och Skog klockan 20. Något senare gamla godingar för frånskild och mogen ungdom med Lorry-gänget klockan 22.35 följt av Monty Python på tyska 23.05. Det kan med andra ord bli svårt att hålla sig för skratt under morgondagen. Med det vill vi tacka för oss, önska er god natt och välkomna tillbaka imorgon alltså.